Men är det inte bladet som har slagit? Nej, ja, den kommer jag till det. Där. Jo. Den kommer med skjortan. Jaha, hur känns det, Micke? Stor lopp. Väldigt vackert. Det är inte mycket sönder uppe, eller? Är det det vi ska göra ikväll? Ja. Bygga helikopter. Sälja priserna. Bygga helikopter. Ja. Vi tittar närmare. Jag flyger fläktflug och ultimat imorgon. Men det slipper jag laga. Men den där ultimaten är riktigt bra. Här är man snett.